Först och främst är det ju miljövänligt. Och så slipper man trafik, köer. Och så kan man sitta och njuta och ta det lugnt och tänka på något helt annat. För att man slipper åka bil och bilen släpper ut giftiga avgaser. Det är bra för miljön eftersom att fler kan åka tåg än om att det är bättre än om att alla åker bil. Jag kan koppla av på ett annorlunda sätt. Och jag kan röra mig betydligt mer i ett tåg än jag kan göra i ett flygplan. För det är närmare, det är hårdigt. Hvis man är en person så är det billigare än att skulle säga bil. Ja, nu förstår jag vad du menar, att det är miljövänligt kanske. Men det är det ju. Jämfört med mycket annat som spottas ut både här och där.